Busschauffören rekommenderade mig att gå ner för den här gatan och han sa att det skulle finnas en massa lediga hostels och rum. Jag tror jag hittade Hustler. Ska man kanske checka in där? Det är den, vi är i San Diego. Fan, jag har inte GPS. Ja, man känner att man är beroende av nätverk helt plötsligt när man tar sig från Sverige. Så jag bara ska någonstans. Förut har man bara upp mobilen, kolla nu, hell no. Orka helst inte boka ett hotell innan. För det blir oftast att man åker direkt till hotellet. Får man inte denna promenaden. Kolla, nu har jag sett halva stan bara för att jag har letat efter hotell liksom och hostels. Pacific Inn, ska vi testa? Vi testar. Look at the room? Nah. Is it good? I have window? Yeah, I can do the... I can see. I can see the room before. Okay, I can do in the front room, but it will be noise from the street. Yeah, no problem. No problem? No problems. No problems. Okay. $55 natten. Mm. Det luktar indiskt, vilket jag gillar väldigt mycket. Lite... Mayan. Hello! Upp! Tre olika plan på en dag. Igår kom jag fram till LA. Så var det innan man skulle in genom tullen, så var det, alltså på riktigt, det var 2 timmars kö. Alltså det var inte bara, alltså det var, kön gick så. Såklart så ska de ta in mig ett rum, förhöra mig. Var jag kommer ifrån, vad min familj heter, vad de jobbar med. Alltså de frågar ut mig helt. Där är mitt rum, spegel. En jävla snygg säng. Walk-in closet. Handfat. En riktigt bra fötter. En ful duk. Det är inte det snyggaste rummet, men jag tänkte så här, fan. Man måste känna hur det var förr i tiden i andra länder. Och så här var det. Men jag har ändå bra utsikt faktiskt. Det var därför jag tog den lite. Det är ganska bra läge faktiskt. Ska jag ut och se stan. Men först måste jag hitta verktyg så jag kan skruva ihop truckorna igen på min långbord. Sådär, jag har kommit ut lite. Och klockan är 11 i San Diego. Jag köpt verktyg, ska skruva fast den här och så ska jag göra en cruise-runda, ta något att äta, sen ska jag tillbaka till mitt snygga hotell och sätta mig vid datan faktiskt och se till att jag får upp lite videos här. Jag har en video som måste gå upp idag, själva resan hit, och sen spelar jag in den. Det ska bli jävligt kul alltså. Jag är på väg ner för backen igen, jag vill inte filma den för jag tänkte fan i första gången. Lite information. Excuse me. Hello man. You know any good places to longboard? You know any... I'm from Jersey man, I'm doing too. Ah, okej. Han var från New Jersey så han visste inte heller så mycket bra. Alltså... I San Diego alltså. Fan vad alltså, man bara ler automatiskt att komma hit alltså. Jag tror där borta ligger Mexiko. Jag tror jag såg en säl alltså. Hej, kolla en säl! Såg ni? Fett tungt ju. Ja.
Syn i cellen. Girdle. Najan alltså. Ja, den som kusar. Dude, I like that, man. What are you doing? I'm doing comedy magic, man. Till här, snabbt stopp och sen åker hem. Don't be sorry, lady. Be careful. Y'all can stay for the show if you got 5 minutes. It's a good show. I've seen it twice myself. Mostly, not like this guy right here. He's concentrating on something else. I don't know how they can walk past me and walk look straight. See how they looking at me? See, y'all aware. She said, yeah, that's how I keep my purse intact. Han hasslar på den här mannen alltså. Tror han tjänar in lite cash här va? Lite cash. Kanske man ska få Food truck. Jag hamnade i Last Heads. Jag ska äta. Jag vet inte, jag sa åt dem, bara ge mig någonting som ni rekommenderar. Det är första gången jag är här. Så se till att inte göra bort mig. Så sa hon, japp, jag ska göra det. Jättetrevlig personal. Det är mitt fönster där, exakt. Det där är mitt fönster. Så det är nice. Så jag ska äta på den här restaurangen idag. Och sen äter jag på den imorgon. Väldigt, väldigt fräscht. Hemmagjort tabasco. Här är det så lite mer. Aldrig fel. Här var gott. Lite hot beans. Hot beans. Med ost på. Maten, okej. Okay. Den kunde smaka lite mer. Men den får 3 av 4. Bra personal. Kaffet smakar inte bra, men det är skitsamma. Så maten smakade är riktigt bra faktiskt. Och som sagt, jag ska in och jobba nu i mitt snygga rum. Väldigt nice arbetsplats faktiskt. Helt okej arbetsplats. Hotellet jag bor på. Det är ganska nice alltså. Staden är fett tung än så länge av det lilla jag har sett. Jag börjar bli jävligt hes. Very good day here in USA. We are in San Diego. People drinking and eating buffalo wings. Like they've never seen meat before. But me, Nyan TV. He's staying here and try to learn English so he can go out and hunt some more followers. So follow this channel and tune up. Yalla boy.